Den vi ska ha som tagg. Jag har de här bilderna till den låten. De här Anja Persson-bilderna och så där. La la la. Va? Danne! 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 Ska jag säga till barnen som går in, tror jag? Ska jag ta Danne på mitt? Ja, Danne! Hej Danne! Ja. Är du inte på Danne? Nej, nu. Okej! Jag ser att barnen får gå in då. Vilken kaxig unge, snackar skit.